Välkomna till den här fantastiska mässan och till en snabbspaning. Och Svenska Moderådet, mode och möbel, frågetecken säger kanske några. Men faktum är att Moderådet som startade 1979 ända sedan början har levererat prognoser för den svenska textil och i då det sammanhanget inredningsbranschen, både metervara men också för stoppmöbler. Så att det är inget nytt att vi jobbar med att titta på inredning. Så det är jättekul att få vara här och träffa alla på den här mässan. Och jag kan förvarna om att bilden är lite ihopträngd, så att jag kommer visa några modeller. Och det är inget inlägg i BMI-debatten, men de har alltså blivit lite smalare än vad de egentligen är. Så att vi ber om ursäkt för det, men så är det. Inspiration. Ja, inspiration är ju spännande och jag tycker det är otroligt spännande att se hur designer för inredningsbranschen och modedesigner jättemycket sneglar på varandra. Det här är ju högsta grad en modevisning, men den här kära flickan som heter Mary Catranzo som visar under London Fashion Week, hon har bläddrat i modemagasin och jag tror att ni nästan kan ana att World of Interior, House of Garden, de finns där som underlag, eller hur? Det är en fantastisk kollektion, så kolla gärna in på nätet och se vad hon har gjort. Och likadant svenska Acne, som kanske mest kända för sina coola blåa jeans, har ju förflyttats in i andra dimensioner och det är möbelvärlden. Och ni känner igen den här Berlin, malmstensoffan, förvrängd i datorn, benen förflyttade och den har nya färger. Men vad som är intressant är att man inte bara tagit en klassiker och fajsat om den, utan man har faktiskt gjort något mer med den. Man har distortat den och gjort om den. Så jag tycker den är jättespännande. Finns just nu på Nygatan i galleri, inte Asplund, Nordiska galleriet. Och andra som sneglar på den fantastiska modevärlden, det är ju Artek. Och det här är ju en väldigt rolig historia bakom den här. Den har funnits sedan 2009, den här parfymen. Och det är ju Aaltos favoritgrå, nämligen standardgråa kulören som väldigt många möbler också finns. Pallen till exempel, som då parfymen heter. Och sen är det ett samarbete med Comme des Garçons. Och det här är en av Comme des Garçons bästsäljande produkter. Så det är ett spännande samarbete och det är ju väldigt kul att se hur de här världarna då interagerar med varandra. Men en sak tycker jag att inredningsvärlden faktiskt har att lära lite grann av modevärlden. Det är den snabba förändringen som modevärlden har gjort i hållbarhetstänket. För där började modevärlden tidigt 90-tal, tog en paus för att komma tillbaka tidigt 2000-tal. Men jag tycker att man ser det här greppet på väldigt många olika mässor runt om i världen. Det här är en underbar matta. Det är faktiskt riktig mossa och man måste vattna den lite ibland, för annars så törstar den ut. Men man kan gå på den. Men på något sätt så är ju det här, ja, det ger ju liksom en känsla av ett grönare liv och ett skönare liv. Så att det finns ju också mycket produkter som flörtar med det här. Men modevärlden har varit jättesnabb att flytta upp de här positionerna och det här är ju en underbar bild. Jag kanske är lite trög, men det tog väldigt lång tid för mig att fatta varför den är underbar. Men det är ju Markusplatsen i Venedig. Och där är normalt väldigt mycket gråduvor. De gråduvorna är nog inte kvar för att det har blivit så varmt. Så det har blivit ett tropiskt klimat. Och in flyttar papegojorna. Så det här är ju ett väldigt smart sätt att ta ett aktuellt problem och faktiskt förvandla det till marknadsföring. Och det blir ju en goodwill, eller hur? Det här känns ju vad schysst. På samma sätt som modebranschens sidoaktörer, som till exempel tvättmedelstillverkare. De pratar med oss, de pratar med mig, de pratar med er. Hallå där, skruva ner lite och gör någonting för miljön. Alltså det är ju geniala grepp, eller hur? Och nu tycker jag den här förflyttningen kommer också i inredningsvärlden. Och sådana här butiker som då tidigare bara fanns i New York, London, Paris, Milano, storstäderna, de finns ju nästan överallt. Men de blandar produkter. Det handlar mycket, mycket mer om livsstil än om kläder eller skor eller mat eller vad det är för någonting. Så man kan gå in och köpa en ost, lokalt producerad förstås. Eller kläder, eller vad det nu är för någonting. Så att det är en intressant mix som vi går till mötes. Sen kan man ju också fundera när man går på en sån här mässa och man får ha begär. Det är ju så att vi har ju faktiskt alldeles tillräckligt med saker i världen egentligen. Och då kan man ju fundera med alla konsumtionszombier som någon branschkollega till mig kallar dem för. Efter krisen nu och när vi inte haft så mycket pengar i plånböckerna så har vi varit väldigt avvaktande vi konsumenter, vilket branschen ju har märkt. Men det är också extra spännande att kanske berätta hela historien om produkterna. Vad är det? Vad finns bakom? Och många anammar ju då att jobba med miljötänk. Det kan vara materialen, det kan vara spill, det kan vara transporter. Det finns jättemånga olika sätt som uppmärksammas.
eller att man jobbar med recycling. Och jag vill bara visa den här, för vi hade en liten miniutställning på en dansk mässa när vi fraktade ner lite möbler, och projektet Goodspeed fick enorm uppmärksamhet, så att det är ju väldigt, väldigt roligt. Och det är ju då som sagt var recycle-material som snickras ihop ibland bara på en timme. Tillbaka lite till modevärlden, och det här är ju en intressant kollektion, eller hur? Det här är liksom allt det där man inte riktigt ser. Vad är det som finns under ytan? Och jag tycker att det finns många spännande saker under ytan just nu. Dels så är vi otroligt intresserade av det lokala perspektivet, och det är ju inte bara vi svenskar, utan det är finnarna eller australiensarna eller vad det nu är för någonting. Alltså alla vill vi gräva där vi står, och vi vill äta den lokalt producerade osten, men vi är också jätteintresserade av vårt kulturarv. Och Dalahästen är ju fantastisk. Den är helt underbar, och det är ett examensarbete från Konstfack. Och den, ja, där kan man ju ha som ett inlägg i modell BMI-debatten. Den har fettvalkar. Och på samma sätt som Fuldesign då har tagit upp det här problemet med vad svenskheten är. Och jag tycker den där bilden är extra intressant med tanke på att vid riksdagens högtidliga öppnande så kom ju den nya partiledaren då in med folkdräkt. Och jag älskar folkdräkt, jag har 4 stycken, så jag känner ni som har folkdräkt, börja bära dem. För det är viktigt att ta tillbaka folkdräkten. Och man kan ju fundera med det här lokala. Alltså en nationsbranding kanske man kan göra med det lokala arvet. Sarpaneva, Virkkala, Aalto, Kai Frank, the basis of Finnish design has its heritage in the 50s. Finland is quite fortunate today because we are heading towards 2012. Helsinki has been nominated to World Design Capital, so there is a lot of hype around design. It's our momentum now in Finland. It's our momentum in Finland. Jätteintressant. Och vad gör vi i designdebatten? Jag kommer tillbaka till det. Jag låter den här frågan hänga lite grann, för jag tycker den är jättespännande. Men Finland, Helsingfors, det är bara att gratulera. 2012, åk dit, titta. Jättestort support från både riksdag och regering och även det lokala. Och även då i näringslivet som ställer upp och backar upp det här projektet. Så Kari, om du är här, grattis igen, verkligen. Men tillbaka då till det här med hållbarhetsaspekten. Och jag tycker att just nu är vi otroligt intresserade av det naturliga. Musiken är specialskriven för moderådet, och vi har en liten monter runt hörnet där ni kan gå och titta på de här prognosböckerna och färgkartorna om ni vill. Musiken finns då i våra digitala versioner, så att där bläddrar man i olika teman och så kommer man till musik, och vi är jätteglada för det här samarbetet. Tillbaka till det naturliga. Det här är en underbar bild, eller hur? Men det är mycket prat om skogen. Det ska ni märka när ni går runt och tittar ordentligt i montrarna också. För det är mycket prat om skogen. Det är liksom så skogen har blivit en imagebild för där vi vill vara. Och som sagt, på många mässor finns det fantastiska saker. Det finns mossmattor och det finns andra föremål. Och ibland är det så här, vad är det här egentligen? Är det bruksföremål? Är det konst? Konsthantverk? Det är liksom lite så här att man blir tveksam ibland. Men det är en underbar värld. Och jag tycker att det är ett stort tema det här då som handlar om naturmaterial. Och det är ju intressant när vi kommer från, om det nu är Finland eller Norge eller vad det nu är för någonting. Vi har ju det här klimatet med kall natur, skog, sjöar och alltihopa. Som har fantastiska förutsättningar för vissa saker. Underbar matta, men det här är egentligen marknadsföringsgreppet som jag tycker är det bästa. Det ser ut som man svävar, ni vet, på väg ner på landning eller någonting. Kanske inte det här klimatet lite längre fram i tiden. Och sen att kossarna kommit in där. Det är liksom en underbar tanke. Och likadant när man ser det här. Fast det här är ett annat mattföretag. Men det känns som de har ringt till varandra och stämt ihop det lite grann. Ska vi ha live-djur med i år eller inte? Och hantverket som ju absolut har nått nya höjder. Och det är intressant att se hur då både stickning och sy, slöjd och alla såna här saker har liksom blivit en stor sak. Jättekul att se alla unga tjejer och killar som faktiskt då tar fram symaskinen igen. Det här är en underbar installation. Det är ett helt stickat, gigantiskt rum. Allt är gjort av maskor.
Ja, trä. Ni kommer hitta stort och smått trä på mässan. Ni kommer hitta elegant trä. Ni kommer hitta roligt trä. Det här är två exempel från Konstfackens examensutställningen. Det stora skåpet är ju plywood och det har en tunn lasering i guld, vilket gör att det får liksom en annan dimension. Det blir väldigt elegant samtidigt som det är ett väldigt, väldigt billigt material. Eller den gigantiska soffan. Jag har lånat den till en utställning. Jag kan säga att den väger 3 ton, så det var mycket gaffeltruckar som kom och körde. Och den flyttar man inte på i första hand. Men den är ju fantastisk, för den har ju en historia att berätta. Den har ju alla sina årsringar, så att det är ju djup respekt för den där möbeln. Roliga mindre saker. Jag menar, här ser man var den kommer ifrån. Det är ju liksom trä, eller hur? Det går inte att ta miste på det. Och det kan vara otroligt elegant, arkitektritade inredningar, eller det kan vara mer humoristiskt att man kombinerar då teknik och materialet natur. Alltså här ser vi att det är trämaterial. Det kan också vara helt fejkat trä. Jag tycker det här är underbara exempel, för det är ju tryckt laminat och sen så är det en jacquardvävd sjal. Men det är ju känslan av trä, materialet trä. Och fler parfymer. Som jag sa så gick ju den här Alto parfymen väldigt bra för Comme des Garçons. Så nu lanserar man då en med nordisk doft, för nu luktar den skog. Och den här, den finns att dofta på i Stockholm, den finns på NK. Gör gärna det, för den luktar faktiskt skog. Man får en sån här barndomsupplevelse. Jag tänkte på skogsmull och alla de här grejerna. Och sen är det Log Lady. Kommer ni ihåg henne från Twin Peaks? Det var hon, den här galna damen som gick omkring med ett vedträ hela tiden. Och jag tänker för modebranschen så är det här faktiskt lite av en stilikon. Hon går sin egen väg och hon kramar trä på många olika sätt. Tittar man på retailtrender eller hur det ser ut i stora butiksinredningar runt om i världen, så är det spännande att se att det är så pass lika. Och jag är född på 60-talet och uppvuxen under 70-talet. Jag kan säga hela min barndom så var det trä precis överallt. Det var så mycket trä som man tyckte att det kändes som man var i en finsk bastu hela tiden. Men det här är alltså hur det ser ut. Det här är en butik i Tokyo, alldeles nyöppnad. Och det här är en butik i... förlåt, det förra var Tokyo och det här är New York. Båda är nyöppnade och jag tycker det känns som att... ja. Och det här, det finns många exempel jag har kunnat visa. Jag har säkert 50 bilder på raken på ungefär samma känsla. Och det här ruffade rustika. Ja, brödet. Inte nog med att det ska vara surdeg. Nu ska det gärna vara med lite bark i. Ni vet, eller hur? Och även då köksinredning. Jag tycker det är en fantastisk köksinredning. Även här är plywood och det är liksom en väldigt ruff känsla. Så att ju mera rustik desto bättre. Och som sagt, bara begreppet surdegshipster, det har ju verkligen fått en härlig innebörd. Det kan vara det absolut billigaste, alltså det pressade spånet eller vad det nu är för någonting, till att ha en humoristisk touch. Och det här är ju recycle-trenden. Den är ju också inte så där flyttbar, men den är ju nästan som en skulptur. Till modevisningen som faktiskt också kramar trä här och där. Den här hatten kanske inte så bärbar i alla sammanhang, men den är ju en väldigt rolig idé. Den kommer igen här på mässan, ska jag säga. Eller stolen som känns lite som ett fågelnäste. Och som sagt var, på andra designmässor runt om i världen ser man det här. Och det roliga var när det var London Design Festival att det var så mycket björk. Och som svensk så känner man ju så här, men gud, det här är ju vårt trä. Men det liksom finns på många, många ställen då som ett hyllat material. Och till och med den gamla näven kommer tillbaka. Och tänker man då på våran svenska skog, så har vi ju en stor industri runt detta. Och vi har ju pappersmassaindustri. Men vad som är intressant är ju att vi har också fibrer som ju kan komma från skogen. De regenererade fibrerna. Och det här är väldigt, väldigt intressant att man börjar prata om. Och ett stort forskningsprojekt på Borås högskola som håller på med det här med den klassiska materialet. För förr i tiden så hade man ju viskos väldigt, väldigt mycket. Och nu har det varit bomull. Och för er som du jobbar med inköp av bomull eller textilier, väldigt dyrt, eller hur? 100% på ett år har det gått upp. 100%! Det är den största råvaruökningen. Alltså guld har gått upp, silver har gått upp. Men bomull, det är den största ökningen av alla. Ja, på textilier så ser vi den här känslan då utav det naturliga givetvis, och massor med roliga produkter kan man hitta i den här underbara världen. Det här är en läslampa, men man måste trampa på för att lampan ska lysa. Och visst, det här är ju också liksom någonstans en liten tankeväckande sak. För det här är ju så att det kanske är så vi måste göra, driva våra egna kraftverk. Tillbaka till vårt nordiska klimat då. En gång i tiden så odlade vi otroligt mycket lin i Norden. Sverige och Ryssland var väl de främsta producenterna av högklassigt lin. Det är vi inte idag. Vi odlar däremot lin, men vi pressar och gör oljor av det och vi äter upp det och så vidare. Men det är lite intressant.
nu när bomullen är jättedyr. Och har man en gång passerat ett sånt här linfält så blir man ju helt frälst och tycker att bara wow, det är fantastiskt. Vi har också en ullindustri i Sverige, vilket ju är väldigt intressant. Och tycker att många unga modedesigner pratar om att det ska vara, om det nu ska vara med pälsen kvar eller om det ska vara stickat, så är det gärna med associationen till Gotland eller att det ska vara svenskt. Och som sagt var, bomullen, skenande priser. Ett litet exempel, en bomullsmorgonrock som för ett år sedan kostade 1795 ut mot konsument. Och då kan jag säga att det finns ju två saker. Det är ju så att antingen så tar man ut det på konsumenten eller också sjunker bruttovinsten. Transportkostnaderna ökar enormt. Bomull är inte så där jättesnällt mot miljön. Det går åt otroligt mycket vatten. Det går åt mycket pesticider för att liksom sköta det. Och det går åt mycket energi för att odla bomull. Så att det är ju inte något snällt material. Så är det. Down in Missouri where I heard this melody, the old folks were humming, the banjos were strumming, so sweet and low. Jag vet inte om ni har varit på bio, men när jag såg den här filmen så fick jag sådär 70-tals vibrationer. Det är ju en jag ska inte avslöja för mycket, den heter Winter's Bone. Jag ska inte säga vad jag tycker eller någonting, men titta gärna på den, för det finns en känsla av 70-tal som kopplar ihop med 90-tal också. Och när man nu tittar tillbaka till modevärlden så är det många modedesigner som liksom relanserar 70-talet. Och 70-talet är jättespännande, för det fanns antingen fotriktiga träskor eller ABBA. Det är bara att välja linje vart man nu vill gå. Och det är intressant att se hur många designers som samplar 70-talet. Det kan vara inspiration från gamla filmer eller vad det nu är för någonting. Amerikanska Anna Sui, hon klippte nästan varenda outfit ur sin kollektion ur den här gamla 70-talsfilmen som heter Days of Heaven från 78. Fantastisk film kan jag säga, bortglömd idag. Eller personer som liksom gör comeback. Jag menar, det här var en stor och omtalad person på 70-talet, sen har han ju nästan glömts bort. Enzo Mari, och idag så har Artek tagit upp produktionen av den här stolen, som ju var egentligen en tanke att den skulle vara billig att producera, man skulle kunna göra den själv. Artek har den idag färdig att köpa, så att tanken är ju inte riktigt där, men det här var ju liksom den stora snackisen på möbelmässan i Milano. Och det är mycket från 70-talet som liksom kommer tillbaka så där. Modemässigt är det mycket som kommer tillbaka. Det är det här med att unisex-tänket och overallerna och ja, kika lite ska ni få se i modetidningen att det finns många sådana referenser. Genderbender som någon skrev, jag tycker det är ett fantastiskt bra uttryck att man liksom verkligen leker med könsrollerna på mycket. Ja, färgerna då? Ja, jag har precis kommit hem från en designmässa i Danmark och där var det jättemycket färg. På den här mässan finns också jättemycket färg och många säger att färgen är en otroligt positiv kick. Prada lanserade stark färg på sin catwalk och sa it's time to be bold. Och det kan ju betyda både att man ska vara färgstark men också lite modig. Så jag tycker att den senare tolkningen av det citatet är jättebra. Och som sagt, var mycket färg såg vi i Danmark och det var ju jätteroligt att prata med danskarna om då vilken färg som de tyckte var den mest svenska färgen. Och de lanserade då en kulör som var ungefär så här, eller som de här banden är. Det här tyckte de var en jättesvensk färg, bara så ni vet. Jag håller inte riktigt med. Men modevärlden är också färgstark just nu. Och det finns en stor fascination för ränder. Och då pratar jag inte om Paul Smith-randen som ju alla i möbel- och inredningssammanhang känner till. Utan ränder som kan vara marina och alla möjliga uttryck. Och jag tycker jättemycket om den här installationen som Jean-Paul Gaultier har gjort då med sin klassiska marinrand i ett helt rum. Och ränder kan ju verkligen förändra ett uttryck. Och jag tycker att det finns något väldigt, väldigt spännande som är på väg att hända just nu. Det är att modevärlden sneglar jättemycket på konstscenen. Man förpackar saker och ting annorlunda. Man tänker lite nytt. Så att
den gamla catwalken, den har liksom blivit som en artwalk kanske man kan säga. Det är fantastisk inspiration. Ibland vet man inte om det är på allvar eller om det är skoj eller skämt eller konst. Strumpbyxorna är ett konstverk. Om någon undrar så finns de inte att köpa. Och många referenser plockas fortfarande bakåt i tiden. Det är gamla rockstjärnor som dammas av eller ikoner. Och stilen finns där. Den finns där faktiskt ganska mycket i både mode och inredningssammanhang, men framförallt som en styling-effekt. Det kan vara konstvärlden, det kan vara konstvärlden både då och konstvärlden nu. Det här är ju en nutida installation av Matthew Barney, fantastisk konstnär. Men det är lite kul att se de referenserna som många modedesigner pratar om. Då är det konstens värld. Och det här är ju en helt vanlig catwalk och helt vanliga kläder, fast de är inte bärbara. Eller ja, man kan nog bära dem, men man har dem inte så lång tid på sig, för det är en hel kollektion som är gjord av plastpåsar och skräppåsar, så att den är ju ganska varm och svettig. Men det finns ju en stark flört med det då som är underground någonstans och som man förpackar en hel berättelse runt väldigt mycket saker. Och det här tycker jag finns i stort och smått, och jag tycker att det är ibland väldigt, väldigt svårt att veta. Är det här ett designföremål eller är det ett konstföremål eller är det ett konsthantverksföremål? Alltså gränserna suddas ut väldigt, väldigt mycket, men det är historien som är lite intressant runt mycket. Mycket en stylingfråga. Lamporna är ju fantastisk installation. Medans, jag vet inte om någon kan gissa vad det är för någonting till höger. Det är faktiskt ett bruksföremål. Man kan hänga in sina kläder där, för det är ett skåp, en garderob. Men det ser inte ut som en garderob så där obvious direkt. Modevärlden, samma hårfina gränsdragning. Det ena är ett konstföremål och det andra är massproducerat. Eller massproducerat är det väl kanske inte, för det är en limiterad utgåva. Men den ena är jättedyr och den andra är också ganska dyr. Och den till vänster, den vita, det är alltså ett konstverk. Och den till höger är då ett vanligt modeplagg. Eller vanligt och vanligt. Men. Så det är spännande, och det är också spännande att se hur modevärlden förflyttar sig i nya medier. Som en visning fast ändå inte, eller hur? För här är ju liksom plötsligt flera media som kommer in, och det här med film, det är the next new thing. Och jätteintressant, gå gärna på Svensktenn och titta. Monica Förster och Björn Kusowska har gjort ett samarbete. Det finns en fantastisk film med ett av de klassiska Frank-mönstren som helt plötsligt ter sig alldeles, alldeles nytt. Jättespännande. Ja, friska fläktar, och modevärlden har fått en frisk fläkt i form av Lady Gaga. Ja, det är många som står där och knackar på hennes dörr. Till och med gamle gubben Armani och såna här då, äldre herrar. Åh, vi vill göra kläder till dig. Så hon är frisk fläkt, och jag vet inte varför jag tänker på henne när jag ser det här underbara kaféet. Och det finns i Paris och det heter Chemins, precis som kvarteret och gatan Saint-Germain. Och ja, hål i huvudet eller slå klackarna i taket, hur man nu vill se det. Hon går genom två våningar, och i en sån här offentlig miljö eller ett hotell eller vad det nu är för någonting, visst, det skapar ju en helt annan upplevelse än det vi är vana vid. Men jag tycker att det här ser nästan ut som en installation eller en performance-grej som man skulle kunna förvänta sig från konstvärlden. Och jag tycker att det är en spännande tid just nu, för vi ser många förflyttningar. Vi har haft den här retrotrenden väldigt, väldigt länge. Och i modevärlden så är det faktiskt under de här krisåren, det är den enda bransch som har mått bra, för den ökade hela 10% även under det värsta året. 10% varje år, alltså med vintagekläder eller second hand-kläder eller vad man nu vill kalla det för.
Men visst finns ju den här känslan också att vi tittar tillbaka jättemycket inredningar på en tid som liksom inte finns. Det här är ett ganska nyöppnat hotell och det är Sir Terence Conrans stora bygge. Eller stora huset är stort, ett gammalt, en gammal lagerlokal, Shoreditch Hoxton, och det heter The Boundary. Fantastiskt hotell, olika rum, olika design. Men när man kommer och sitter där och äter så känns det lite grann som det där gamla kondiset som mormor alltid ville ta med mig till när jag var liten. Där det var liksom de här detaljerna så som gamla tanter tycker om, eller tyckte om i alla fall, för de tanterna finns nästan inte kvar som min mormor representerar. Men de här detaljerna, de finns ju också original någonstans. Och många gånger är ju faktiskt originalen alldeles jättebra. Och i filmen utav Sofia Coppola så finns det fantastiska detaljer från det här berömda hotellet. Och det är ju Hotel Chateau Marmont där han då tillbringar en tid, och man går i hotellkorridorer när man sitter vid skrivbord och tittar på lampskärmen med mera. Se filmen för inspiration, för den är väldigt, väldigt ärlig. Och då kan man ju fundera. Bläddrar man i många inredningstidningar just nu så finns det många reportage som har någon udda antik eller begagnat föremål. Som då kanske inte en svenskt föremål som kan ha kanske franskt ursprung eller något annat. Och det här är ju jättespännande, för det finns många ställen som har specialiserat sig på det här. Man kan alltså köpa inredningsrekvisita med damm kvar på, där dammet inte tas bort. Vilket ju är fascinerande, för att det är liksom en del av det hela. Och visst ser man att det är ju någonting som har en annan tidshistoria att berätta. Och det här finns ganska mycket runt omkring oss. Och det här är ju då en tandläkarmiljö från början, och visst väcker det en känsla av fantasi om man undrar lite grann vad som finns där bakom. Och det som finns bakom historien, den tycker jag är jättespännande. Och historien, den finns ju också bakom nya möbler. Och jag tycker faktiskt att modebranschen är väldigt mycket bättre på att berätta historier än vad inredningsbranschen är. Så berätta alla de här historierna, de finns där. Det finns fantastiska berättelser. That's om you. Berättelser. Drop some water and you're on top of the mountain. Success. But one day you start sliding down the mountain and you think, wait a minute, I'm a mountaintop water drop. Såg ni den här? Alltså jag hade såna upphåsade stora förväntningar om den här, för det här var ju världens bästa marknadsföringstrick. Var han galen? Hade han liksom ballat ur, eller hur var det? Så det här är ju liksom storyn om storyn och storyn på något sätt. Det är en väldigt bra bedtime story kan man väl säga, eller läsesaga. Och ibland så är ju kanske storyn också det som kan addera någonting fantastiskt. Ett par vanliga sneakers, eller ser ut som ett par vanliga sneakers. De ser väldigt mycket ut som en kopia på ett par klassiska sneakers som ni känner igen, eller hur? Men det är det inte. Utan här har man ju laddat de här med en massa saker. Och det bästa är att man berättar ju det här. Och att det är organisk hampa, of course. Vegetarisk läder, of course. Det är liksom det som det ska vara. Har roliga gadgets, en liten röd prick. Den har en handritad logo och så vidare och så vidare. Men det finns ju massor med berättelser att berätta. Och jag tycker att även livsmedelsindustrin, eller den moderna livsmedelsindustrin kanske man ska prata om, de här små hippa kondisarna eller bagerierna eller vad det nu är för någonting som öppnar, som berättar så fantastiska historier, som man blir väldigt inspirerad. Och tänk på det nu när ni har de här zombiesarna, konsumtionszombiesarna runt omkring oss. Jättespännande. För att den nya svarta, ja, det kanske är något helt annat än det vi brukar se omkring oss. Jag vill dela med mig den här butiken, för jag tycker att det är en av de mest fantastiska butiker jag har varit i på länge. Och den är i Helsingfors och den heter Mattilatori. Och det betyder ungefär Farmers Market. Ungefär 250 odlare är kopplade till de här. Så allting är lokalt producerat, of course. Här i Koskenen har ritat butiken, så det är ju en väldigt snygg butik. Men framförallt så är den jätteskärmig. Och när man är där inne, ja, då finns ju allt då som liksom är finskt någonstans. The best of Finland. Och det finns konsthantverket och det finns allting som man behöver för ett dukat bord. Alltså tallrikar, köksutensilier, diskborstar eller vad det nu kan vara. Allting finns ju där såklart. Och produkterna,
allt från det lokala teet, alltså med nordiska smaker. Det är ju väldigt spännande. Det här skulle ju lika gärna kunna vara svenskt eller norskt. Eller rapsoljan som är smaksatt. Jag tycker det är så fantastiskt att vi älskar olivolja. Varför älskar vi inte rapsoljan? Men här får man sina föreställningar faktiskt förändrade. Jag tycker det är en åk dit. Längst upp om man går alena och sen allra längst upp i glaspalatset eller Lasipalazzi som det ju heter så fint. Och konsthantverket som finns i butiken, och det här är ju en fantastiskt vacker korg, väldigt finsk. Den finns ju snarlika i Sverige också, men just den här tycker jag känns väldigt finsk med det här rothandtaget. Och det är en man över 80 år som står för hela deras produktion. De är väldigt oroliga för återväxten på personer som kan göra just de här handtagen, är inte så där jättestor. Han tar alltså och drar upp rötterna ur marken och använder dem för att då göra de här handtagen med den här speciella looken. Så att är ni i Helsingfors, känns det fel, missa inte den här, den är helt underbar. Och där finns också då alla de här intressanta finska designerna som faktiskt, några av dem levererar också produkter, men det finns ett helt nätverk som jobbar. Och hur de gamla näverskorna blir filttofflor, hur de blir lädertofflor, det finns, ja, finns en hel historia att berätta om det också. Men vad som är intressant är väl att det är lite dags att titta i spegeln och fundera på vem är man och vilken historia vill man berätta, inte minst. Eller i modesammanhang att börja med den där tomma catwalken och liksom börja om lite grann. Och det är spännande. Jag vill klippa in den här, för jag tycker det här är lite viktigt. Bis ins letzte detail. Gutes design ist umweltfreundlich. Last but not least, gutes design ist so wenig design wie möglich. Ja, och det är ju Dieter Rahm, så han har 10 budord som han har lärt alla sina studenter genom alla år och sådär. Och det är ju Braun eller Braun som han ju har formgett massor med fina produkter för. Bra design, det är så lite design som möjligt. Det är ju väldigt, väldigt spännande tycker jag. Eller bra design är problemlösning. Och jag måste byta bara bild här för att komma till den här filmen. Jag hoppas att den går att visa. Det gör den kanske inte. Har ni bild nu? Nej, det har ni inte. Main problem, I mean, when it comes to sustainability is of course consumption, overconsumption. And it's a problem from one point of view, but it's of course also an important aspect when it comes to the economy. So that's a very, I mean, it's a big contradiction there. And of course there could be better ways of dealing with that. But it's, I mean, we have to discuss our consumption. Maybe crafts and handicrafts could be a point of departure in a discussion around that. Ja, nu fick ni inte se filmen, men vi har varit och intervjuat Magnus Eriksson som är ansvarig på Arkitekturmuseet för form- och designfrågorna, eftersom de numera ligger under Arkitekturmuseet, där också hållbarhetsaspekten finns. Men det var väldigt intressant tycker jag att han pratade mycket om konsthantverket. Vill ni se filmen så har jag datorn borta i våran monter precis runt hörnet, så kom bort och heja där i såna fall. Och så önskar jag, ja, ha en jättekul dag på den här mässan. Tack.